Plötsligt gick gymnasieskolan i konkurs trots att ägaren tidigare gjort stora vinster på sina skolor. Alltså jag trodde att det var ett skämt. Jag blev helt chockad. Sista terminen och allting. Men Skolinspektionen hade ingen koll på skolans ekonomi. För första gången har någon botats från HIV. Nyfött barn behandlades framgångsrikt. Många unga väljer bort bilen. Problem för industrin när deras produkter inte längre ger samma status som förr. Och skidhjälten från Val d'Isère är hemma i Sverige igen. Vi mötte honom på Arlanda. Ja, det är våra rubriker denna måndag kväll. Välkomna till Aktuellts nyhetstimme. Där det också ska handla om att inte ens gratis tomter räcker för att locka folk till Nordmaling. Men vi börjar med nyheten att en HIV-smittad människa för första gången tros ha botats från sjukdomen. Det är en liten flicka i USA som föddes med HIV som blivit fri från smittan med hjälp av en kombination av mediciner. Kanske är HIV ingen obotlig sjukdom längre. Hittills har den som blivit smittad ansetts vara smittad för livet, även om sjukdomen kan hållas i schack. Men nu rapporterar amerikanska forskare att man för första gången helt lyckats medicinera bort en pågående HIV-infektion hos ett litet barn. Last fall we've been unable to detect replication competent virus. At 10 months off of antiretroviral therapy and the child remains off of antiretroviral therapy and is doing well. Den lilla flickan smittades av sin mamma under graviditeten, men mammans HIV upptäcktes först strax före förlossningen. Behandlingen med en kombination av tre mediciner sattes in direkt på den nyfödda, och två år senare förstod läkarna att någonting märkligt hade hänt. Flickan var fri från viruset. Och den här nyheten väcker stor uppmärksamhet även i Sverige. Det är ett genombrott så tillvida att det leder forskningen vidare, men det är inte så att man har botat HIV, för att det är många barn som har fått precis samma behandling men ändå inte blivit av med HIV-viruset. Så att det är inte, man kan inte gå ut och behandla alla barn på det här sättet och räkna med att de ska bli av med sitt HIV-virus. Att just den amerikanska lilla flickan tycks ha blivit botad beror sannolikt på att hennes eget immunförsvar samverkade på ett lyckosamt sätt med de tre mediciner som sattes in direkt efter förlossningen. Men även om fallet är unikt betyder det att det finns sätt att komma åt HIV-viruset. Jo, det är viktigt för att det ger hopp om att forskningen ska komma vidare. Tidigare var bot av HIV en icke-fråga, men det här fallet och andra framsteg som har gjorts har ändå väckt forskarvärldens förhoppningar om att man ska kunna bota HIV. Trots alla varningar så fortsätter utsläppen av växthusgaser att stiga med oförminskad styrka. Vi är bara några få år från att missa klimatmålet. Det framgår av den ännu opublicerade tredje delrapporten som FN:s klimatpanel kommer att presentera i Stockholm i höst och som SVT har tagit del av. Till 2020 måste de totala utsläppen som människan orsakar minska. Annars klarar vi inte att hålla den globala uppvärmningen under 2 grader, enligt FN:s klimatpanel. Men det här målet ser ut att bli en mycket svår uppgift. SVT:s vetenskapsredaktion har tagit del av den tredje delrapporten som klimatpanelen kommer att presentera i höst, där forskarna konstaterar att världens utsläpp av växthusgaser har fortsatt i oförminskad takt de senaste 6 åren. What you see is an emerging picture that the doors of climate targets are closing. Världen går alltså mot de värsta scenarierna någonsin och är nu mycket nära att missa chansen att hålla den globala uppvärmningen under 2 grader. In other words, it's become very ambitious already to achieve a 2-degree target, which means that it's only a few years from now that emissions need to be reduced on a global level. It's become very, very ambitious. Nu till parlaments- och presidentvalen i Kenya som gått lugnt till i stora delar av landet. Men i 2 kuststäder högst ett 10-tal poliser ihjäl och några av dem misstänkta dödades sen av polisen.
Det var i gryningen innan vallokalerna hade öppnat som en stor grupp okända män angrep poliser med machetes och ett tiotal höggs ihjäl och ett flertal skadades. Attackerna skedde i kuststäderna Mombasa och Kilifi. Också några av angriparna dödades av polisen. Enligt en polistalesman står en separatistgrupp, det republikanska rådet i Mombasa, MRC, bakom våldsdåden. Men andra bedömare är inte lika säkra. Whether that will spread to other parts of the country or whether that's isolated and can be contained, we don't know at the moment. We don't even know for sure who is behind the attacks. I övriga landet, som exempelvis här i huvudstaden Nairobi, har valet gått lugnt till och valdeltagandet har varit stort. Since the time we started in the morning, the electoral process in stream 8 has been wonderful. We had a very long queue and we have already managed to clear each and every voter who turned out to vote. Sittande premiärministern Raila Odinga, som fram tills nyligen ledde opinionsundersökningarna i presidentvalet, röstar här i huvudstaden Nairobi. Utmanaren Uhuru Kenyatta, som knappat in på försprånget, är åtalad vid krigsförbrytartribunalen i Haag för att ha anstiftat våldet efter förra valet. Därför väntar nu en hel nation nervöst på resultatet från den rösträkning som precis har börjat. Alltså det som är helt avgörande det är att befolkningen accepterar valutgången, att man tror på valet, att man inte som förra gången misstänker att någon har fifflat med valet, vilket man faktiskt inte tror. Ingen av de internationella observatörerna tror att det kommer bli något valfusk, men det är själva känslan och tron hos befolkningen som är den farliga. Tror de att det har fifflats med valet, då kommer vi kunna se våld precis som förra gången. Fildelningssajten Pirate Bay flyttar till Nordkorea. Sajtens blogg hävdar att Pirate Bay nu bjudits in av Nordkoreas regim till att använda det landets nätverk. I förra veckan tog det svenska piratpartiet, som sedan 2010 hjälpt sajten, sin hand ifrån Pirate Bay. Och dagens besked kom sedan en norsk internetleverantör tog bort internetåtkomsten för den här fildelningssajten. I Göteborg häktades idag den 51-årige man som misstänks för att ha skjutit ihjäl sin före detta sambo på en parkeringsplats. Kvinnan hade tidigare fått nej på sin ansökan om kontaktförbud för mannen. 51-åringen har gjort vissa medgivanden och häktas på sannolika skäl misstänkt för mord. Amerikanska rymdforskare har upptäckt ytterligare ett bälte av strålning runt jorden, utöver de två tidigare kända. Och nu måste läroböckerna skrivas om. Det är tre strålningsbälten runt jordklotet. Inte två som vi har trott länge. Det visar mätningar gjorda ombord på amerikanska rymdinstrument som i höstas flögs runt genom de här strålningsbältena för att få reda på mer om dem. Bältena brukar kallas Van Allen-bälten efter James Van Allen, som fann dem med hjälp av de första amerikanska satelliterna för mer än 50 år sedan. Han själv gillade inte namnet och brukade säga att Van Allen-bälten var sådana som höll uppe hans byxor. De här laddade partiklarna kan skada satelliter och människor. Månfärderna till exempel anpassades så att man flög genom bältena där de var som tunnast. Upptäckten att det nu ibland finns ett tredje bälte förändrar inte våra liv. Men det kan hjälpa forskarna att bättre förstå hur och när stormar från solen kan åstadkomma skada. Ringarna knådas av solstormarna. Och den tredje ringen försvann, kanske tillfälligt, när det kom en chockvåg från solen. Och vi vet redan att vår elektronik och teknik kan ta stryk av stora stormar från solen. Sveriges nya skidkung Johan Olsson, han kom idag hem igen efter sina enorma framgångar i VM i Val di Fiemme. Bragdsegern i femmilen har ju fått hela landet att jubla. Och det var många som mötte redan på Arlanda för några timmar sedan. Igår, ett härligt tomt upplopp på väg mot det efterlängtade VM-guldet. Idag väntade ett helt annat upplopp. Klockan är strax efter fem på Arlanda och ett stort pressuppbåd har samlats här. Och det är ju som det ska förstås. En hjälte har ju landat. Du har inte lyckats hålla en låg profil. Det är slut med det nu.
Du ser här omkring det. Ja, precis. Ja, ja. Nej, det är väl min personlighet att hålla en låg profil. Men, ja. Det går inte längre. Nu är du favorit här. Ja, nej, det är väl positivt det också. Och i utkanten, en bit ifrån alla journalister, en man med blommor från hemmaklubben i Jämtland. Det skapades idrottshistoria. Här är det blommor. Jag är med klubben Sverige. Från vilken klubb är det? Åsarna IK. Det är stort där i Åsarna. Ja, det är jättestort. Så. Ja, det är nästan som kungens födelsedag. Ja, det är jättestort. Hela byn lever på det här. Trodde han skulle hålla när han var iväg så tidigt? Det var väl mer att jag hoppas. Jag hoppades. Men han lyckas ju. Men det var pirrigt. Och guldet kan betyda mycket för Åsarnas juniorer. Det är ju en bra inspirationskälla. Och sen är det ju det visar ju vilken fantastisk klubb vi har och vilken stor bredd. Framförallt hur starkt han åkte, men samtidigt hade han väl lite tur att ingen tog tag i och åkte kapp i klunga liksom tidigare. Hur firar du det här då? Nej, jag själv firar väl ingenting så heller, men... Ja, jag firar väl med att ta en skidtur själv efter loppet där igår. Men vi är alla lite oroliga här, för du pratar om att du inte ska fortsätta kanske. Jag slutar efter det här. Stämmer det? Någon gång måste jag sluta. Men kan inte nu eller efter igår? Nej, inte just nu, men över OS kör jag i alla fall. Men inte VM i Falun, du vet inte? Det vet jag inte. Jag har en kropp som börjar bli ganska trasig också. Nu ska vi släppa in lite blommor här. Nu kommer blommorna. Jag har en kompis från Åsarna här. Tackar. Skönt att komma hem och vila nu. Ja, det ska bli riktigt skönt att komma hem till huset här med Östersund. Ja, nu så ska vi gå vidare. Det ska handla om SVTs granskning av vinsterna inom friskolebranschen. En av de ägare som tjänat mångmiljonbelopp satte sen, helt utan förvarning, en av sina gymnasieskolor i konkurs. Vår granskning visar att ägaren före konkursen gjorde flera förändringar i bolagsstrukturen som minskade risken för honom. Däremot så ökade de för eleverna. Och plötsligt så skulle skolan stänga. Den här lappen mötte eleverna på Karlstads idrottsgymnasium när de kom till skolan efter jullovet. Alltså jag trodde att det var ett skämt. Jag blev helt chockad. Sista terminen och allting kändes jättejobbigt. Ja, beskedet på stormötet kom totalt oväntat. Skolan var i konkurs. Eleverna stod utan skola från en dag till en annan. En del hade bara en termin kvar till studenten. Några veckor efter konkursen hittar vi några av dem på Torén Business School i Karlstad istället. Ja, det var helt sjukt att man kan göra så. Det var fult sätt de gjorde det på. Hur då menar du? Nej, men att ägaren kom med beskedet så där utan att ha sagt till rektorn eller lärarna. Att han bara lade i konkurs. Mm. Men pengarna var ju slut tydligen. Pengarna var ju slut, men det visade han ju innan hela läsåret startade. Har ni sett till ägaren någon gång? Nej. Vet ni hur han ser ut? Nej, inte ens det. Vet ni var han bor? Stockholm. Så mycket vet vi. Mm. Ja. Vi hittar skolans ägare i Stockholms tingsrätt när det är edgångssammanträde i samband med konkursen. Hej, Kristina Lagerström, är du som är Jan Walter? Ja. Hejsan, jag har sökt dig på telefon. Ja. Jag har lite frågor. Ja. Ja, jag vill inte prata med er. Nej, men du? Nu, vi får ta det efteråt. Efter det här sammanträdet? Ja, men då gör vi det. Mm. För att fråga så länge bara, vilket ansvar tycker du att du har tagit för eleverna som hade trott att de skulle ta studenten vid Karlstad idrottsgymnasium? Jag har tagit stort ansvar för alla våra elever. Vad skulle ni vilja fråga honom då? Varför, helt enkelt. Hur han tänkte. Mm. Och om han ens tänkte på oss elever. Jag tycker att det här var det bästa för alla våra elever. Tror du de tycker det? Inte Karlstad-eleverna tycker säkert inte det. Men de erbjuder en plats på andra skolor och de kommer få gå klar sin utbildning. Men du ger dem inte någon mer utbildning nu? Inte i Karlstad. Det blev konkurs därför att 20 hockeyelever lämnat skolan för ett år sedan och kommunen sänkt skolpengen, säger Jan Walter. Men han har en hel skolkoncern. SVT kunde 2008 berätta hur Jan Walter tagit ut 15 miljoner i aktieutdelning på två år, något som lärarna protesterade mot.
Ja, man har ju valt att prioritera, som jag tolkar saken då, att profitera på verksamheten framför att snarare konsolidera den. Och när vi granskar bolaget visar det sig att den totala vinsten han fått ihop till 2008 var hela 56 miljoner under 7 lönsamma år i rad. Vi visar vår kartläggning för finansanalytikern och revisorn Peter Malmqvist. Det jag kan konstatera när jag tittar på det här siffermaterialet, det är ju naturligtvis att lönsamheten historiskt i den här verksamheten har varit extremt hög. Och det är ju naturligtvis klart uppseendeväckande att i en verksamhet med så extremt hög lönsamhet så går ett dotterbolag i konkurs efter 2 år med ganska hanterbara förluster, måste jag säga. Det är väldigt konstigt. Men du har ju gjort enorma vinster tidigare år på din skolverksamhet. Hur är det möjligt då att du inte har kunnat klara de här tillfälliga ändå problemen? Det, om du tittar på de bokslut som har varit de sista 5 åren så förstår du vart pengarna har tagit vägen. Allting är återinvesterat. Jag har gjort en bolagisering för att rädda skolorna. Men du har ju tagit ut pengar tidigare ur bolaget som utdelning. Ja, fast allt är återinvesterat. Nu måste jag gå in här. När vi ska granska bolaget upptäcker vi att det gick i konkurs 2011. Istället hittar vi en helt ny bolagsstruktur med ägarbolag i 3 led utan någon sammanhållen koncernredovisning som kan ge överblick. En del av vinstpengarna som fanns kvar i det gamla bolaget verkar ha flyttats över till den nya koncernen. Men varje skola fick några 100 000 i aktieägartillskott och lades i egna separata dotterbolag. Så det är ett sätt att minimera ägarnas risker i det hela. Mm. Så det, jag har svårt att se någon annat motiv för varför man bolagiserar på det här sättet. Det är såklart för att varje skola ska klara sig själv. Inga konstigheter. Men det gjorde den ju inte det. Nej, och då... Och vet du, det är just därför. För att rädda de skolor som har elever. Ja, eftersom han hade satt skolan i ett eget bolag kunde han sätta det i konkurs utan att behöva använda pengar från resten av koncernen för att täcka skulderna. Risken minskade för honom, men den ökade för eleverna när skolan gick back. Men det här var inget som Skolinspektionen funderade över när de godkände att skoltillstånden flyttades till de nya bolagen. Alltså ett minimum om jag var den som satt och godkände att en massa miljoner skulle betalas ut till en viss verksamhet, det är ju då att jag skulle få en koncernredovisning som visar hela den här gruppen sammantaget. Alltså. Okej, det här är inte AB, det här är JVA. Mm. Men nu finns olika siffror i 7 olika bolag som också gör affärer sinsemellan. Svårt att reda ut för en utomstående, men enkelt för Jan Walter kan man tro. För han själv är den enda ordinarie styrelseledamoten i alla 7 bolagen. Och adressen till ägarbolagen, det är hans egen bostadsadress. Hejsan. Okej, men jag har massor med frågor kring alla de här bolagen som du har lagt verksamheten i. Men vi får varken mejlsvar eller tid för en riktig intervju. Någonstans så efterlyser man ju naturligtvis att det finns en granskare här som finns med i verksamheten hela tiden och säkerställer att den här tjänsten, nämligen leverera utbildning i 3 års tid, också ska kunna göra det med de finansiella resurser som behövs. Du menar att till exempel Skolinspektionen skulle ha koll på den ekonomiska utvecklingen i skolbolagen? Det trodde jag de hade. Ja, välkommen Ann-Marie Begler, generaldirektör Skolinspektionen. Tack. Hur bra kontroll har ni på friskolornas ekonomier? Ja, vi granskar ju alla skolor, både kommunala och fristående skolor, ungefär var 5:e år. Det är med regelbundenhet. Och sen går vi också in och granskar skolor när vi får signaler. Och det får vi med jämna mellanrum kring både fristående skolor och kommunala skolor. Och då kan vi lämna kritik och vi kan också återkalla tillstånd om man inte håller en tillräckligt hög kvalitet. Om man alltså inte följer lagens bestämmelser kring hur en skola ska drivas. Mm. Men i det här fallet, alltså tittar ni så att skolor har en stabil ekonomisk struktur? Ja, när vi granskar skolor då tittar vi på helheten, då tittar vi på ekonomin och vi tittar på verksamheten. Men när vi sedan återkallar tillstånd för en skola, då återkallar vi på de grunder som handlar om verksamhetens kvalitet.
Sen hör det väldigt ofta ihop. Har man en dålig ekonomi så har man sällan god kvalitet i verksamheten. Men varför, hur kunde det bli så här då? Ja, den här skolan är det ju ett tag sedan vi granskade. Och man skulle kanske kunna önska att vi var på skolor väldigt mycket oftare än vi är. Men till exempel förra året så hade vi kontakt, besökt eller granskade nästan hälften av landets skolor. Så vi har rätt så hög granskningsfrekvens. Men du säger var femte år. Det låter inte särskilt regelbundet ofta. Granskar vi alla var femte år. Och det är det vi har resurser till. Däremot som vi får signaler, och det får vi då och då. Vi är ganska beroende av att få in signaler via media eller från allmänheten eller från föräldrar kring att olika saker inte fungerar. Då går vi också in och granskar de skolorna mycket mer regelbundet. Mm. Och det är det som de resurser som vi har räcker till helt enkelt. Men känner du att ni har tillräcklig kunskap när det gäller just företagsekonomiska frågor? Alltså, det har ju hänt hemskt mycket på friskolemarknaden. Det är helt andra ägarförhållanden och ägarstrukturer än det var för 5, 6, 10 år sedan. Och vi behöver ha en allt bättre kompetens för att kunna göra granskningen av koncerner och olika typer av bolagsstrukturer. Och vi har begärt hos regeringen att få en utökning av våra resurser för att kunna utveckla både kvantitativt och kvalitativt liksom den ekonomiska inte granskningen. Riktigt hängt med där menar du? Man kan säga att det har gått ganska fort den här förändringen och vi har utvecklat en del system och också anställd personal, men vi behöver göra väldigt mycket mer för att klara de här snabba och stora förändringarna som har varit. Men nu är det ju många nior som ska välja gymnasieskola. Jag tror att det är många elever och föräldrar som sitter hemma och undrar hur ska man veta om skolan kommer finnas kvar om 3 år? Ja, och det kan man kanske aldrig riktigt veta. Det är ju så att vi har en marknad av skolor, fristående skolor och kommunala skolor. Och i det systemet ska då föräldrar och elever navigera och hitta rätt. Och det man kan göra som förälder är ju att sätta sig in så långt som möjligt i ekonomi och i verksamhet. Men det är inte helt lätt för föräldrar att göra det, och det är många som har uppmärksammat den saken. Och det är SKL till exempel och också Svenskt Näringsliv och Skolverket jobbar med att försöka bygga upp vägledningssajter för att det ska vara enklare att göra bra val. Mm. För det är ju naturligtvis så att det är eleverna som kommer i kläm. Mm. Det är det. Vi får sätta punkt där. Tack så mycket för att du kom hit ikväll. Nu ska vi fortsätta till Kina. Ja, för där i Kina alltså inleds imorgon den årliga folkkongressen. Och då kommer den nytillträdde partiledaren Xi Jinping att utses också till Kinas nästa president. En av många viktiga frågor för de styrande att ta tag i gäller kampen mot den utbredda korruptionen. Aktuellt har träffat en korruptionsavslöjare i Peking, men hans insatser är inte uppskattade av myndigheterna. En hårt bokad man med många möten. Vår träff ska ske här på ett café i Peking. Han heter Rui Fengzhou och han är korruptionsavslöjare på frilansbasis. Men så, plötsligt är vi på språng igen. Varför? Jo, tips om att polisen är på väg för att ställa frågor, säger Rui Feng. Men hur vet de att vi har ett avtalat möte? Han tror att hans mobiltelefon är avlyssnad, säger han. Men varför? Korruptionen, det är ju just det som den högsta ledningen talar om hela tiden, vill bekämpa. Kina är inte alltid självklart enkelt att förstå sig på. Hur som helst, efter en rask promenad börjar vi om igen, nu hemma hos Rui Feng. Och det här som kommer nu, det har bidragit till uppmärksamheten kring Rui Fengzhou. Det var han som kom över och la ut bilderna på nätet. Folket övervakar, kallar han sin hemsida. Hans avslöjande av sexskandalen i staden Chongqing fick stort genomslag. Byggmästaren som var ute efter feta kontrakt med hjälp av utpressning och hans anställda 18 år gamla kvinna med hotellsäng och påslagen kamera, de är gripna. Rättegång väntar. 11 politiker, inklusive den lokala partichefen på bilderna nyss, de har alla fått sparken för att de ska ha utnyttjat de sexuella tjänsterna, men några korruptionsanklagelser har inte synts till. Däremot folkets övervakare, Rui Fengzhou, han har problem med polisen. Vi får
Korruptionen är ett jätteproblem i Kina. Nästan varje dag avslöjas nya skandaler med kommunistpartipampar på olika nivåer som i kraft av sina ämbeten illegalt tillskansat sig enorma förmögenheter. Det kan handla om dyra lägenheter, pengar i kassavalvet, på utländska konton med mera. Ja, jag vet det är ganska allvarligt det här. Så många korruptionen en och en blir 那个拉下马，那证明还是挺严重的。经济都挺好的，这腐败也挺严重的。 Samhällets kamp mot korruptionen har pågått i många år. En viceborgmästare i Peking, en partichef i Shanghai och så vidare. Flera dömda till döden och avrättade. Andra avtjänar långa fängelsestraff. Och ändå inga tydliga tecken på att det här är en kamp som samhället är på väg att vinna. Kanske inte kan vinna. Alla avslöjanden om fusk och illegala tillgångar till trots. Många kritiker anser att korruption inte kan utrotas i ett land med enpartisystem. Men utan ett oberoende rättsväsende i Kina är det ändå till sist kommunistpartiet som har det sista ordet. Mm,想根除中国的腐败啊。 很简单，要取消特权这个制度，我们要认真执行宪法，开放言论自由、新闻自由、出版自由，让人民群众中手中有了选票，然后我们这个国家才会成为一个法治的国家，我们的国家才会有希望。习近平总书记的这个想法、这个愿望才会实现。看一下那个浙江。Ri Fengzhou lämnade jobbet som tidningsreporter därför att vi var bara megafoner för systemet, hans egna ord. Han säger att han inte tjänar några pengar på sin nuvarande verksamhet men överlever tack vare stöd från vänner. Han säger också att han har tillgång till ytterligare opublicerat material, sex scener med andra politiker i sängen än de som redan fått sparken. Kinas ledning förbereder som bäst den årliga nationalkongressen. Där kommer sannolikt att talas en hel del om korruptionsbekämpning. Ri Fengzhou sysslar med det varje dag, men han har polisen i hälarna. Kina är inte alltid så enkelt att förstå. Så lämnar vi det folkrika Kina och istället så ska vi till Nordmaling i Västerbotten där intresset först var stort för att ta över en av de 100 villatomter som kommunen skänker bort. Men hittills så har det här projektet inte blivit någon succé. Bara 5 personer har slagit till och sökt lagfart. Nordmalings kommun översvämmades av ansökningar när det blev känt att kommunen skulle skänka bort 100 tomter. Över 1000 intresserade hörde av sig och samhällsbyggnadschefen fick välja och vraka bland breven. Kommunen valde ut 26 personer som fick gåvobrev. Ungefär hälften har svarat och skrivit på. 5 stycken har bestämt sig för att bygga här i centrala Nordmaling eller uppe i Norrfors eller som här i Olofsfors bruksmiljö. Och här ska det då bli ett hus. Den som har fått den här tomten, det är en svensk kille som just nu går en timringskurs i södra Sverige. Och han ska i sommar timra upp sitt hus här i Olofsfors. På en annan plats som en del av bruksaktiviteterna här. Och sen så kommer han att ta ner det timrade huset och sätta upp det bostadshuset här på den här platsen. Är ni säkra på det? Spiksäkra. Det är alltså 5 stycken som har sökt lagfart, en svensk och 4 polacker. Och de har nu 5 år på sig att uppföra husen. Mötet med svenska krav kan förstås bli krångligt för utlänningarna. Det är en ganska livlig skriftväxling mellan mig och de som nu befinner sig i skarpt läge att gå vidare med projektet. Då kommer det här med lagfartsansökningskostnader, ansökningsavgifter, kostnader för bygglov, ansluta el, tele och vattenavlopp och så vidare. Och en del tror jag säkert blir avskräckta då när de ser vilken kostnadsnivå det ligger på. Nordmaling hoppas att Botniabanan ska leda till stor inflyttning. Ett projekt med bostadsrätter vid hamnen har lanserats, men det har gått si och så. Det är väl inget översvallande intresse för projektet i dess nuvarande utformning. Så att förmodligen blir det här projektet omarbetat. Visionen är ju att man ska gå från 7000 till 10 000 invånare, eller hur? Ja, det är sant. När blir det så? Att ni når 10 000? Ja, det... mycket bra fråga. Nästa fråga. Alldeles strax ska det handla här i Aktuellt om att många unga väljer bort bilen, vilket skapar problem för bilindustrin.
Men först tar vi en titt på vädret och det blir halt framöver. Elin, hon vet mer. Ja, vi har temperaturer nu som framöver som skiftar ganska mycket mellan plus och minus. Och det gör att det blir ganska besvärligt på vägarna. Det smälter på dagen, rinner ner på vägar och vägbanor. Och sen under natten när temperaturen sjunker så blir det ordentligt halt på vägarna. Och det ser vi på den här kartan. Det här gäller för imorgon bitti vad det är som halast. Här i söder är det då ishalka. Längre norrut så beror det på att vi har ett snöfallsområde som kommer att passera. Och vi ser på den här bilden också hur det typiskt ser ut nu när det börjar töa på vägarna. Och sen på nätterna och på morgnarna så kommer det då frysa på. Tittar vi då på prognosen framöver så har vi ett snöfallsområde som rör sig upp för Norrlands del. Lokalt så kan det ge en hel del snö. Norr om detta är ganska kallt. Och nu under natten så kan vi få ner mot en 30, lokalt kanske 35 minusgrader. Längre söderut något mildare, men även här så får vi räkna med minusgrader under natten. För Svealand något mer moln, men i övrigt så inleds dagen med sol. Fram på dagen sen så ligger det kvar en del moln här för de mellersta delarna av landet. Längre söderut en hel del sol och temperaturen den stiger till omkring 5 grader. Tittar vi längre norrut så har vi en del snöbyar som tar sig in här i fjälltrakterna. Och det är ganska besvärligt just för fjällen för det är nu varning, lavinfara på många håll. Och det kommer som sagt mer snö både i fjälltrakterna och även från de nordligaste delarna av Norrland. Och här är det också lägre temperaturer de kommande dagarna. Fram till kvällen sen så spricker det återigen upp här i de södra delarna. Noll eller någon enstaka plusgrad under kvällen men minus sen till natten. Och snöfallet kommer ligga kvar längst upp i norr. Men molnen kommer dämpa kylan och det blir inte riktigt lika kallt under natten till onsdag. Fram på onsdag sen blir det mestadels soligt väder för Götaland och Svealand och södra Norrland. Ganska varmt också i de sydligaste delarna så kan vi få upp mot en 10 plusgrader. Men för Norrlands del så har vi ett område med snöbyar som kommer att passera söderut, norr om det här mer moln. Och det blir också kallare med mellan 10 och 15 minusgrader under onsdagen. I kvällens utblick så ska det handla om något som vissa älskar och andra hatar, nämligen bilar. Just nu så är det dags för den internationella bilsalongen i Genève, men det är inte samma feststämning där som förr i tiden. Ja, ingen har väl missat de senaste årens rapportering om krisen inom bilbranschen. Men samtidigt som tillverkarna slåss för sin överlevnad så är det nu för tiden få unga som drömmer om en schysst bil. Chevrolet. What a thrill to take the wheel. Of a rocket Oldsmobile. No mystery about Emily. She's a Mustanger now. En nyckel till frihet. Ett tecken på framgång. Drömmar om en bättre framtid där något större väntade. En egen bil. För många har det varit en självklar del i resan mot vuxenvärlden. Och bilindustrin har varit duktiga på att sälja sina produkter med just drömmar. All you do is pull the control button. And the magic starts. Men så magiskt är det inte att ha en bil längre. Köer, stigande bränslepriser och utsläpp. I många länder så börjar nu bilens attraktionskraft att falna bland de unga. Flera undersökningar från USA, bilens förlovade land, visar att unga idag prioriterar annat än att äga en bil. Och trenden är extra tydlig bland de födda 1985 och senare. Färre unga amerikaner i storstäderna tar körkort och om de gör det så sker det senare i livet. Trenden är densamma i Storbritannien och många andra länder i västvärlden. Från drömmar, frihet och framgång till en dyr och smutsig börda. Tiderna har förändrats för bilen. Ja, välkommen Pernilla Jonsson som är doktor i konsumtionsvetenskap. Varför älskar inte ungdomarna bilen längre? Ja, det finns ju en mängd olika delförklaringar till det kan man väl säga. Och det här reportaget tycker jag illustrerade några av dem på ett väldigt bra sätt.
just att bilen har associerats mer och mer med miljöförstöring och trängsel och köer än just den här frihetskänslan då som var dominerande liksom under konsumtionssamhällets framväxt är väl en av huvudanledningarna. Men gäller det här alla ungdomar då? Jag tänker att de i storstan kanske påverkas men ute på landet. Man behöver bilen. Det är absolut väldigt stora skillnader både inom länder och även liksom ute i världen så är det stora skillnader. Man tror att ja, i vissa ekonomier så är naturligtvis bilens status fortfarande väldigt stark. Men det finns rapporter som tyder på liksom att man förväntar sig att bilens status även kommer att minska i länder som idag har väldigt stark tillväxt. Som så till det sprider sig liksom? Ja. Kan du ge exempel på grupper som gillar bilar och de som inte gör det idag? Ja, det finns ju hela konsumtionsstammar så att säga, liksom, som centrerar sig kring bilar och bilmarken. Alfister i Italien till exempel som älskar Alfa Romeo. Så här i Sverige så har vi ju de medelåldersmännen i Lyckra som gärna är ute och springer i motionsspåren och vill kunna ta med sig cyklar ute i skogen och kanoter och annat. Och då vill man gärna ha en stor outdoor-bil och visa upp sig. Men de då som inte tycker att bil är grejen, vad prioriterar de? Alltså, hur ser trenderna ut? Ja, det är ju också väldigt olika då, i olika åldersgrupper och också i olika delar av världen. Man pratar ju till exempel om maten som den nya musiken. Det var en journalist i New York Times som inte skrev för så länge sedan. Och för de unga så är det ju verkligen liksom de här portabla, smarta telefonerna, paddorna och så vidare som har blivit den nya symbolen för den nya typen av samhälle istället för bilen. Man undrar ju då om det finns någon framtid för bilindustrin. Skulle de kunna locka tillbaka ungdomarna till bilarna om man fick till det med elbilar till exempel? Jag tror att vi både kommer att se nya typer av bilar. Mindre bilar förutspås att gå väldigt bra på väldigt många olika marknader i världen. Men också andra sätt att använda sig av bilar. Man förutspår till exempel att bilpooler kommer att öka från ungefär 0,7 miljoner användare till 15 miljoner år 2020. Det blir spännande att se. Tack ska du ha för att du kom till Aktuellt. Ja, tack, spännande. Just nu så är dottern till den kubanske dissidenten Osvaldo Paya på besök i Sverige. Ni minns kanske att Paya omkom i somras i en bilkrasch på Kuba. En händelse som Payas familj och många andra är övertygade om att regeringen låg bakom. Och nu kräver hans dotter Rosa Maria Paya att en internationell utredning ska bringa klarhet i faderns död. Det var den 22 juli i fjol som Rosa Maria förlorade sin far. Och Kubas dissidenter sitt kanske främsta namn, Osvaldo Paya. Hon är inbjuden av Kristdemokraterna för att tala om sin far och hans mål för Kuba. Bueno, mi padre soñaba con un país donde los cubanos pudieran realmente decidir cuál sería su futuro, cuál sería su presente. Enligt den officiella versionen dödades Paya och hans kollega Harold Cepero i en singelolycka med den här bilen. Enligt många andra, inklusive familjen Paya själv, prejades de av vägen av ett annat fordon. Bueno, para mí no fue un accidente. Yo no tengo una versión de los hechos, solo tengo algunos hechos confirmados. Y estos son en primer lugar que fueron seguidos por otros autos por la seguridad del estado desde el casi el mismo momento en que salieron de La Habana y en segundo lugar que un carro intencionalmente los golpeó por detrás y los sacó de la carretera. Bland de överlevande går historierna isär om vad som hände. En hävdar att de prejades av vägen, en annan, den svenska kristdemokraten Aron Modig, säger sig inte minnas något sånt. Just nu försöker Rosa Maria få till stånd en internationell utredning om vad som egentligen hände. Estamos pidiendo una investigación internacional que arroje luz sobre lo ocurrido, pero también que detenga la impunidad con la que se está reprimiendo en Cuba a los activistas por los derechos humanos y de alguna manera proteger a mi familia que en estos momentos está pues en Cuba en La Habana. Själv är hon säker på att regimen ligger bakom hennes fars död. Hon berättar om de många dödshot han utsattes för och om hoten som fortsätter mot henne och hennes familj. Hay amenazas contra usted. Hay amenazas contra todos nosotros. La seguridad del Estado, pues,
ha seguido a mi hermano vestidos de uniforme. Nos sigue a mi mamá y a mí cuando salimos de La Habana. Llaman a mi casa preguntando por mí a las 4 de la mañana. Y hace menos de una semana llamaron a casa de mi familia para decir directamente, te vamos a matar. Och där så är vi nu framme vid kulturnyheterna. Varsågod.